Hej, välkomna till Bangkok. Och som tur är det inte jag som har kört bilen. Jag har satt det länge, bra. Nej, det är inte jag som har kört bilen. Och vi ska inte åka bil idag. Vi ska göra Bangkok efter klockan 4 kanske. Jag tror klockan är 4 nu. Så häng med på en eftermiddag i Bangkok. Kanske till och med hinner bli kväll. Så. Om ni såg min förra video så var jag på den högsta skybaren i Bangkok. Och gick på en på glas. Med glastak. Oj, då hade man satt i händer. Men i denna videon får du se lite vad som händer. Vi börjar med kvaddad bil. Och sen resten får vi se helt enkelt. Så häng med på en eftermiddag i Bangkok. Men tjena mors! Hamnar på en brittisk pub, Robin Hood. Kommer med ölen. Ja, inte så thailändsk kanske. Singaöl köpte jag ju. Blev lite sugen på sunkak. Ja, men här har vi en brittisk pub. Väldigt brittisk pub. Det är skönt ibland. Jag vill säga pommes också. Men här har vi. Det är faktiskt min sista dag i Thailand och Sydostasien innan jag reser vidare. Ni vet ju vart jag reser om ni har följt kanalen. Så får väl fira lite med lite engelskt. Men det kommer bli Thailand ikväll. Det är bara ett mellanmål. Så ska jag ta mig tillbaka i mitt område där jag bor. Så ska vi checka lite Thailand och se om det är lite liv och rörelse. Det är onsdag. Men nu är det i alla fall engelsk pub. Robin Hood heter han. Hej Robin Hood, gör vi då. Ja, sunkakstoa. En engelsk-brittisk toa i Thailand. Men nu drar vi vidare. Nu är vi klara med det här, Robin Hood. 2 öl, pommes. 378 watt. Thank you. Det var ganska, ja. Ganska bra. Jag tyckte 100 spänn eller något, eller? Lite mer kanske. Oj. Men nu så försöker vi lite Thailand igen. Hur kommer det ut här? Här är trafik. Men ja, vi ses där uppe tror jag. Tunnelbanan. Eller... Ja, tunnelbanan är det inte. Skyline eller? Innan jag drar hemåt, så måste jag visa ett
ett shopping mall här i Bangkok. Ganska stort. Det är ganska stort. Vi ska se här om vi kan gå ner här och se på rulltrappan. Nu kommer vi till San Francisco Street. Så häng med. Vad heter Terminal? Jag tror det heter Terminal 21 heter shoppingmallet. Och varje våning här är ju olika teman. Högst upp är ju bio. Så nu är vi i San Francisco. Jag vet inte varför, men det är vi nu i alla fall. Vi är i San Francisco, men i Bangkok. Och ja. Ja, men så här ser det ut nu, ett väldigt stort shoppingmål ut i Bangkok. Ja, men vi fortsätter mot slutdestinationen idag, bra. Blev Subway, ingen Skytrain. Så mycket kollar jag av. Så man kan antagligen åka tunnelbana eller så kan man åka Skytrain, beror väl på vart man ska. Men jag ska ju lite närmare Cosson Road ska jag till nu. Här tanken. Ska vi hitta vart jag ska. Man kommer inte direkt till Cosson, man får ju gå av tidigare. Så får man ta en, ja, får man väl gå sen, tänker jag. Men mot Cosson Road. Ja, då har jag faktiskt käkat kvällsmat. Hatt igen. Och lite vårrullar. Det blev 120 baht. Var jag nu i svenska pengar. Och sen har jag ju, som ni såg, så har jag gått en runda på Cosson Road. Jag tänkte faktiskt att vi ska avsluta vloggen nu. Klockan är faktiskt 9. Och man börjar bli lite trött. Så jag ska avsluta en vandring på Cosson Road och sen så, ja, så ses vi i nästa video. Och det blir nog en resevideo till, ja, ni vet ju vad, Nepal, Kathmandu blir i nästa video. Så blir det en resevideo igen, hur man tar sig från Bangkok till Kathmandu.
Det är inte så konstigt egentligen, man tar ett flyg. Men det är kul. Så, men mot Koh San Road. Hey, you do well? Yeah, and you? Welcome Thailand. Oh, thank you. Ja, då har vi Koh San Road här nu då. Ska vi se om det finns några roliga karaktärer här. Det var ju, jag var nog här för typ en timme sedan kanske i video. Men det, ja, se om det händer något. Här var det ganska lugnt i alla fall. Nu är det lågsång också. Det är mycket, känns som det är mycket folk, men det är... Jag kommer att vända kameran när det händer någonting. Just nu så händer ingenting. Nu så. Inkastare.
Men vi säger väl så. Så ses vi imorgon. Eller i nästa video. Ha det bra till dess. Och glöm inte att komma till Thailand. Om ni vill. Ja, om ni vill. Ha det bra. Thank you.